Så kan man göra. Man kan bara lira lite helt enkelt. På sitt eget lilla vis. Det är så typiskt, typiskt danskar att göra på det sättet. Ja, jag ska iväg och dansa lite grann nu på Viking Line. Ja, Cinderella. Jag bara hittade en sån här i natt jag drömde grej. Och körde lite för er. Och ja. Har det helt enkelt så jädrans underbart, så hörs och syns vi så snart som möjligt igen. Krama om varandra, ta hand om varandra. Puss och kram.